Rörligt kolon, Zlatans orimliga engelska lugn. Ja, om man är dålig på engelska så är det givetvis väldigt jobbigt att prata på engelska inför många människor. Det tror jag att alla kan relatera till. Mm. Men Sverige är ändå fyllt av en massa modiga individer som faktiskt vågar blotta strupen på engelska. Som till exempel då före detta förbundskaptenen i fotboll, Erik Hamrén. Han sitter på en presskonferens på något mästerskap. Han berättar då att han håller på England och han hoppas att England kommer att vinna hela skiten. Men han gör det alltså på klingande svengelska. Good start, result with the result. I think they only need 1 point versus Ukraine. And if they go further, everything can happen. If you go to quarter final, everything can happen. I like Roy. I'm gonna, what to say? Hey, vad heter det? Hold on then. I'll wish them luck. Yeah, let them win the whole shit. Let them win the whole shit. Det är härligt tycker jag. Ja, det där det blir nästan plötsligt blir det kameran mänsklig. Det här leder oss då över till Zlatan Ibrahimovic. Häromdagen besökte Zlatan en Volvo-fabrik där han förväntades då prata engelska. Ja. Det man ska veta om Zlatan är att han är bra på språk. Han pratar ju svenska, bosniska, franska, italienska och spanska. Ja. Det är mäktigt. Men han är fan inte bra på engelska trots att han då är proffs i Manchester United. Men det som gör Zlatan till en förebild är ju att han är helt lugn när han pratar knagglig engelska. Vi ska säga några saker innan vi ser inslaget att fabric, det betyder alltså inte fabrik, det betyder, tyg. Ja, precis. Och man säger it takes two to tango, man säger inte mer än så. We've been to the factory. What's your impression of Volvo after this day? We are in good hands and the fabric was amazing. People were happy. The changing point was when I step into the Volvo. It takes two to dance tango, so I stopped the whole fabric. Härligt. Jag tycker han har ett sånt lugn, Zlatan. Han bryr sig inte.